Men ändå, jag raskar fram en från 1977, för visst har ni varit snälla, men en del anmälningar har ju varit genom åren. Här har jag hittat inkom då 1977, den 19/10. Då står det så här, det är då varning för barn som de klagar på. Detta timslånga bottenskrap av svordomar och anala anspelningar är ytterst olämpligt. Vi förväntar oss att så skickliga artikler aldrig mer, artister aldrig mer lånar sig till sånt dravel, samt att detta program eller liknande ej återkommer. Sådär. Ja, hör här hur det lät. Ynkliga parasit, pottsorg, snuskiga tork, din ruttna rot i fulla korg av skums, fattig och krum. Du är så jävla dum, din usla ram, din stämmer torsk, förnicklade vackra sung, fördande med lägg, ägg, skrippiga drägg, skitstövel ovan dit, slas, has, ditt vidriga as, piss och pest och senast gas, stopp, rot, hel idiot, fan vad du bär emot, din sabla bock, ditt feta arsel, vågar dig aldrig mer hit. Att dansk skitsdropp hör din satan helvete. Absolut.